systemet följer med ljudprocessorer som är inbyggda och som ansluts till datorn. Och här har du då alla anslutningar med volymreglage, ingångar, utgångar, RS-485 ingång och utgång, USB-ingång, RS-232-ingång, utgångar till topparna. Och den här basen spelar så helvetes tungt trots att det är en 12-tummare i. Eller dubbla 12-tummare menar. Det är helt sjukt hur stark bastrycket är. Jag har aldrig någonsin hört två 12-er spela. Och du ser ju lådan, liksom, ser min hand. Ser storleken på lådan. Ja, men, den här storleken på lådan är vad man använder för större än 12-er. Så det är en ruskigt stor låda för att bara innehålla två 12-er. Så det, ja, det är grymt. Och här går det att ställa vinklarna på line arrayet så att man kan rikta det olika brett eller inte brett. Den här luckan vet jag faktiskt inte vad som är egen. Det är kanske ett byta element eller sånt. Väldigt bra tillagat, höll jag på att säga. Väldigt bra tillverkat med all designen här på epoxy, hammarlack, epoxylack, yta, plywood, skal. Och sen som sagt så har vi fått ett... alla kartongerna har fått en smäll, så att tyvärr så är det på alla, det är därför vi har sänkt priset på, så att du ser den här skavanken som är på en av topparna. Så att om ni ser här på sidan ser ni att alla toppar utom en eller, ja, det är bara en, har fått en liten smäll i transporten tyvärr. Det är därför vi säljer dem så pass mycket billigare. Så, och här ser ni basarna. Och här ser ni de otroligt stora basreflexöppningarna som är helt galet stora jämfört med elementen. Så att det är väldigt bra portade lådor. Det är som en del av anledningen till att det låter så in i helvete bra med bas. Och sen har vi de här enorma diskantelementen som går upp till 40 000 hertz. Helt otroliga magnetodymdiskanter, vad det kallas för. De spelar upp till 40 000 hertz och de sitter bara i riktigt, riktigt jättedyra sådana studio-högtalare. Här är mellanregistren. Här är väl faktiskt baselementen, det är som midbasar. Du ser att de här är lite annorlunda, de här, utformningen på de här jämfört med de där. Så här är väl middarna, kan jag tänka mig. Och här är helt enkelt midbasar. Så att de har lite annan design. Men det som jag älskar mest med den här högtalaren, det är de här. Helt sjukt diskantljud. Helt sjukt diskantljud. Alltså det finns ingenting bättre. KAK kan slänga sig i väggen och JBL också. De här diskanterna spelar, det finns inga ord. Kom hit och lyssna, det är det enda jag kan säga. Vi kan ju spela in det här, men det blir ändå aldrig lika bra med en iPhone. Kom hit och uppleva det på riktigt. Yes, långa utläggningar, men kom hit och provlyssna. Det är det bästa jag kan säga. Hej då.